Can't say. Can't say. Ser du någon? Här finns solen rätt i ögat. Ska en del till för att träffa härifrån. Ja. Det är tre eller det är fem. Det är tre år. Det är tre år. Och det står. Här kommer ner här. Du ska boka över. Och så står det en pen bakom den. Fem måste sätta av. Det är kul det. Ja. Ja. Nu ska vi ta det som är där nere. Vis väg. Ja. Vis väg.
Ja. Jeg har ingen anmeldelse til hvordan jeg skal forklare det. Not today. Ja. Sander, er det deg? Ta opp høy en gang til!